Tjena alla som tittar på det här klippet igen. Det är oss som är Buenan. Buenan bitte. Och idag ska vi försöka ta upp det här ämnet om horor och tjejer och killar och allt det där. Det har blivit som ett mode med ordet hora. Och vi, mänskligheten, går bara bakåt i tiden nu när vi är inne på 2012. Vi är på väg att bli de här små grottmänniskorna igen. Som bor ute i grotten och försöker sitta och tända eld. Liksom, det fungerar inte så länge. Men hora, alltså, man är en hora om man visar för mycket hud på Facebook, om man har många killvänner på Facebook, om man har sex i TV, om man har haft sex med någon som man inte är tillsammans med, då är man hora. Men alltså, jag vill börja ställa en fråga till er tjejer ute. Hur många av er tjejer har blivit kallade av era icke-vänner hora? För att ni har hållit på med någon eller några under en fest. Ni har haft sex med någon eller två stycken under loppet av 2 till 3 månader. Ni visar för mycket hud på Facebook och sånt där. Hur många av er har hört ordet just? Du är en hora. Du är hora. Du håller på med alla. Du är en player. Äckel. Men varför egentligen? Säger de hora för att de har dåligt ordförråd? Eller avundsjuka, svartsjuka? Eller är de bara helt enkelt dumma i huvudet? Det är en bra fråga. Och sen finns det ju det här fenomenet med Big Brother. Har en tjej sex i TV där? Då efter alltså just den grejen, då halva Sverige. Hon är en hora, hon är en hora, hon är ett äckel, hon är dumma i huvudet. Hon har sex i TV, bla bla bla. Men det var säkert 2 till 4 000 andra tjejer som hade sex samtidigt som just den där alltså visades på filmen. Eller på TV om man säger så. Men är de horor? Nej. De är inga horor för de syns eller hörs inte. Så det är skitsamma. Det bryr inte Sverige sig om. Så bara får se någon tjej i TV som har sex med någon eller inte liksom. Det är sjukt jävla skumt. Varför är det så med tjejer egentligen? Och sen finns det här med killar. Har någon som är kille sex med en tjej flera gånger under en kväll, under en fest, eller om de har sex med alltså typ någon annan tjej alltså varje helg, då är de tuffa, då är de macho liksom. Då är det någonting extraordinärt för oss killar. Då är det liksom, han får ligga, han får sex, yeah. Varför? Varför kan inte vi också vara horor? Istället för att säga, alltså ni behöver inte ta på er hororstämpeln bara för att ni har sex med någon. Det fungerar inte så. Men vi killar, vi är varken bögar, horor eller någonting om vi har sex med någon. Det är fett skumt. Jag blir så här förbannad. Jag blir galen. Så, har ni något svar på det jag säger? Så lämna en kommentar här nere. Ni måste göra. Men ni måste inte. Och sen har jag en till grej. Jag kommer göra videobloggar varje måndag och varje torsdag. Men jag vill ha någonting på söndagen också. Men ingen videoblogg för det blir för tätt in på söndag måndag. Det går inte ihop. Så jag funderar på, eller jag la ut på Facebook om en fråga om vad jag skulle göra. Och det var bara en som svarade. Det var lilla Tommy. Han bara, men gör en sån där om att du ska käka någonting helt motbjudande varje söndag. Sen så får du lägga upp det på bloggen. Jag tänkte, det skulle jag kunna göra. För eftersom att då skulle ni alltså kunna kommentera vad jag ska filma när jag äter. Eller vad jag ska äta när jag filmar. Och sen så kommer jag filma det ni säger. Och jag kommer välja det som är mest lockande. Och sen kommer jag äta det och sen kommer jag dumpa upp det på en söndag. Fast ni får lägga er egna tips om vad jag ska fylla upp på söndagen. Ha det bra.